Vi valde Genero eftersom vi sökte efter någon som var bra på social media och främst då Facebook som det var på den tiden. På minst på Nini har Genero gjort väldigt mycket för oss. Det skulle enklare att säga att vad det inte har gjort. Men här som vi har alltså här strategi och brandbok, vi har gjort guidelines, annonseringar, sökoptimeringar, förpackningsdesign och förstås social media. Men när man väljer en samarbetspartner så bygger det först och främst på förtroende. Man måste lita på att det funkar helt enkelt. Sen så ska det ju vara yrkesskicklighet, alltså det ska ju kunna sin sak. Det har vi upplevt att Genero kan.